Det handlar om vilket förhållningssätt vi väljer. Vi kan bestämma oss för att allt som sker har sin rationella förklaring och förhålla oss kallsiniga till att det finns krafter i universum utöver de som påvisats av vetenskapen. Det som inte är bevisat är ointressant för oss. Eller så har vi en tro på en överjordisk verklighet. Vi ser mönster i tillvaron och upplever existensen av krafter som är långt större än människan. Vi tror, eller är förvissade om, existensen av en gudomlighet. Eller också väljer vi attityden att livet är ett mysterium. Även om vetenskapen har gjort stora landvinningar, existerar ännu enorma vita fläckar av okunskap. Vilka krafter som döljer sig i det som ännu inte har kunnat studeras, eller analyseras, kan vi bara spekulera om. I somras publicerade jag det agnostiska manifestet på Dagens Nyheters debattsida. Agnosticismen säger att det vare sig är bevisat eller motbevisat att Gud existerar. Och artikeln syftade till att tillskapa ett skyddat område för alla vi som inte säkert vet vad vi ska svara när det kommer till frågor om Gud, ett liv efter detta eller en högre mening med tillvaron. Alla vi som slår ut med händerna och säger ”Jag vet faktiskt inte” och konstaterar att livet fortfarande är ett mysterium. Kanske finns Gud, kanske inte. Och oavsett vilket, är det vi människor som bär huvudansvaret för vår värld och våra medmänniskor. Det hände sommaren 1979. Jag var 23 år och tillbringade större delen av sommaren i Israel. En dag tog en vän med mig till en släkting. En medelålders man vid namn Jehuda. Han bjöd oss på blasket israelisk kaffe med kondenserad mjölk och mängder med socker och vi samtalade en stund. Det visade sig att Jehuda en gång i tiden hade varit lärjunge till filosofen Martin Buber. När vi skulle gå bad han om en adress i Israel och sa att han ville bjuda hem mig igen så att vi kunde talas vid på tumman hand. Nästa möte blev helt annorlunda än jag hade föreställt mig. Istället för att tala om vardagligheter diskuterade vi de stora livsfrågorna. Vid ett tillfälle frågade Jehuda om jag trodde på Gud. Jag svarade att ja, det gjorde jag naturligtvis inte. Jag var vetenskapsman och trodde inte på gudar och vidskepelse, lika lite som jag trodde på sagor. Därför var jag ateist, sa jag med viss stolthet. Jehuda satt tyst några ögonblick. Sen sa han med sin milda röst att så vitt han visste hade vetenskapen inte motbevisat Guds existens, lika lite som den hade bevisat den. En sann vetenskapsman borde väl vara agnostiker? Det är inte vanligt i en diskussion att vi ändrar åsikt. I de flesta fall brukar vi kämpa intensivt för att vår egen åsikt är den enda rätta. Men när jag satt där i den stilla tystnaden efter Jehudas fråga insåg jag att han hade rätt. Vetenskaplig kunskap kan aldrig åberopas som ett argument för ateism. När jag lämnade hans hem hade jag förvandlats från ateist till agnostiker. Det Jehoda sa till mig den där dagen för många år sedan har påverkat mitt liv. Den kunskap han förmedlade till mig handlade inte bara om den eventuella existensen av en gud. Det handlade i ännu högre grad om ödmjukhet i vårt förhållningssätt till omvärlden. Om förmågan att ha ett öppet sinne och att så långt det är möjligt undvika tvärsäkra uppfattningar. Det finns ett mellanläge mellan dogmatism och sund skepticism, där visdomen frodas. Utmaningen är att finna denna jämvikt. Om vi lyckas kan vi utvecklas till kunskapslärare och visdomsbärare. Om vi misslyckas kan vi fortsätta att växa och stora och otympliga i den pöl av intolerans och kortsynthet som fanatism och dumhet alltid erbjuder oss. Eller som författaren Friedrich Schiller har formulerat det. Mot dumheten kämpar själva gudarna förgäves. Upptäck dina motkrafter, för då kan du göra någonting åt dem. Men, nu slutar vi tala om dumhet och går över till detta med klokhet.